nu hittar jag den. Jag har två fina lila attachments, men jag har ingenting att ha den på. Säg till om någon hittar prowlern. Har du modden till den då? Ja. Shit, hör jag någon här? Japp, det är någon i det här huset för mig. Jag gittar. Jag kommer också. Ah, ni är fan här, nice. Han var i långa andra ändan på huset. Jag tror han gick upp på övervåningen. Nu smokade någon här. Var det du, Måns? Nej, det är inte. Jag har ingen vapen. Knocken. Bra. Ge mig ett vapen. Vart är hon? Är det någon där nere eller, Krista? Ja, jag ser ingen. Åh, vad lite mer. Man får typ ladda upp den ibland. Fan vad mycket enklare det är att köpa sin egen dator. Jag kan inte tracka folk nu. Du killar den här musmattan, Krista. Är det ingen här, eller? Nej. Skötter han upp, eller? Var det här roboten som dödade? Det är ingen här. Jag tror att det var en Bangalore jag såg här inne, jag vet inte om hon är död. Jag dödade en, men jag gick. Ja, men vad fan. Men säg det, då är det en uppe i hus antagligen. Här på mig. Kommer. Shit, jag är långt, han hoppar ner. Fan då. Är ni i huset eller? Ja. Pinga alltid. Då går jag. Jag skulle kunna lära mig till den här gubben också. Det är bara för att jag har fortfarande samma tänk bara att det bildar på sliden. Vilket jag avskyr. Men jag tror att den där gubben är rätt nice faktiskt. Den är otroligt OP-ranged. Ja, alltså du får ju en permanent Bangalore speed när du drar din ulti typ. I, vad är det, 45 sekunder? Ska vi gå hit eller? Jag skulle behöva vara med loot, jag har bara en wingman. Oh, den vill jag ha. Behöver någon en lila? Nej, för sig, jag kommer behöva den sen också. Du får påminna mig att jag spelar den här gubben och sen inte bara, oj, jaha, men det var inte, det var ju den här gubben jag spelade. Jamen! Jaha, det är inte Spoke, den skann grej. Ja. Ja, jag kör inte roligt, man. Det är en 1x för att kommentar sikta. Jag behöver. Skott där uppe, jag tänker fan pusha. Longbow här om någon vill ha. Jag tänker pusha skotten, jag... Shit. Ja, jag kommer det. I wanna know if you be my girl. Det läste som du skulle börja sjunga på den. Den här gubben är fan pure aim bara, så... Jo. Eller vänta, jag tror kanske... Let's explore this way. Bridge-resten är kvar. Fan, vi kommer ju ha dubbla airstrikes nu. Vilken grupp airstrike? Jag har också airstrike. Vad är din airstrike? Samma som din, bara att min exploderar direkt istället för att ligga och lukta sig på marken och inte göra någonting. Din är alltså bättre, eller? Min är bättre, ja. Jag tycker bang. Är inte den bra finisher folk när du typ downar och sen kastar du en airstrike på dem, typ? Jag vet, jag antar det. Jag tycker, jag har inte kört, jag har bara kört Bangalore ett game, men jag tycker hennes ulti verkar helt jävla värdelös. Den är jättelätt att undvika. Jo, men det är ju typ att zona. Det är folk här nere. Jag är bakom dig, behöver vi smyga Måns? Jag tror inte jag kommer längre ut. Okej. Åh, legendary. Nice. Backpack. Ofta de har missat den då. Det är ingen som har dotat här, de har fortfarande krig här ute. Aha! Jag tror det var här. Ligger en två här, den tar jag. Är det folk? Nej. Jag såg ju synen. Fick han pinga? Jag såg ju synen. Folk längre ut dock. Eller dock, inte bock. Få upp inte kistan du står på. Jag ser folk. Där, i mitten. Ja, där. Har vi en ping? Ja, bakom den här. Två ping. Nice. Där också en. En där uppe också, bakom den här gröna där.
Kom på mig. Jag kan ha rooty på oss. På mig, in på mig, in på mig. Kommer. Bra. Ja, det är alla. Nej, det är folk åt det hållet, folk åt det hållet. Håll! Där uppe såg jag dem sist. Vi måste in. Skit i det här totalt. Let's go. In. Här, mitten. Där. Med här inne. Tycker jag hör något här. Här bakom mig. Ken, det är flera. Spring in bara. Eller avrätta den först. Vilken väg ska jag ta? På mig! Hur fan att jag tog han som kom i ryggen på mig. Gud, jag har ingen healing, jag kommer inte överleva det här. Jag har en full heal, du kan få den. Jag springer rakt bakom dig, jag behöver den nu. Hinner du använda den? Osäker. Shit, vad långt bort vi hamnar. Oh, det borde gå. Vad han ifall han failar? Det borde gå. Ja då. Här bakom oss! Inne, här! Här! Släppa en gång. Där inne. Ja, spring upp istället. Skit, spring upp, jag håller. Såg rätt solo ut. Men han måste upp, han kommer dö annars. För vi skiter den. Spring upp bara. Ja. Han måste komma ut. Han måste så jävla långt. Det är helt CP. Ja, vänta, Vic. Det är långt. Den är fan där uppe. Kan vi inte ta den här flyggrejen här då? Skjuter oss i ryggen, va? Nej, det är några andra. Det är framför oss. Chilla med att skjuta förrän vi är nära. Ladda om era vapen. Jag kommer där innan. Så. Det är jag också. Only half the squad to left. Vi pushar med flyggrejen, eller? Ja, jag tänkte det. Då kommer vi över berget, eller kan landa uppe på berget och fika. Jag gör fan. Ja, jag hänger på. Kolla bakom oss den andra grabben. Nej, jag skulle behöva in. Jag är halv HP igen. Nej, men vi håller där. Det är långt vi ska. Tjena! Give me my shields recharge. Vart är de? Jag tror de är här nere. Might be something good this day. Jag har min airstrike redo. Jag tänker pusha in mot den där. Jag är bakom dig, jag är på. Kommer scanna honom, Ida. Ja, bra. Marking our surroundings. Nej, var ingen där. Jag ska bara in och kika efter lite heals. Men jag tror de är här sitter någonstans. Fanns här på heals. Mig. Nej, oh shit, jag drog min. Längre bort där han. Var det din airstrike? Ja. Det är så smokad. Ja. Smokad bak i stenen. Den andra är där. Han är lite som fan. Hoppa ner i vattnet. Nej, det var ingen bra smak. Där är han på. Bra. Han är ultimate HP. Nevermind, jag kör den här klassen, Christer. Good kill, brother. Kolla, jag fan slaktig kuken. Jag har 10 kills. Oj, jag siktar egentligen. Jag chillar bara i din smoke och fegar som fan. Den är easy clear. Far ring, 45 seconds.
måste in. Det är långt. Ja, let's go. Jag ska bara ta en medkit. Jag rör mig nu, för det är långt. Vi ska jättelångt. Det är folk på mig. Eller? Eller? Nej, det var ni. Fuck. Nej. Fan, jag blev skitnöjd för att du sprang på. Fan, är det någon? Eller är det någon som behöver en ulti? Måns, drog inte du också ulti? Jag har en accelerant om du vill ha sån. Jag kan ta den sen. Min är ju otroligt broken med Christer Smoke, så du behöver bara smoka skiten där de är, sen kommer jag sikta in och skjuta ihjäl dem. Mm. Man kan ju köra fan offensivt. Asbra synergy med varandra. Det är folk som har valt där och sprungit här. De steppade mot. Hur länge sen? Det var ett tag sen. Det står inte nå... Nej, det är bara en ultin man ser exakt va? Nej, du ser. Du ser typ du Princeton, ser, alltså hel inte lika klart här inte. Men står det typ a minute ago eller något sånt där? Här för... Här då! Skjut inte den. Vi väntar. De pushar iväg, så vi pushar närmare. En zipliner ju! Nej, det var ingenting. Ja, de kommer tillbaka. De såg oss. Vilka andra drar upp ett lag? Han drar upp ett lag. Marking our surroundings. Give my shields a recharge. Det var någon här borta. Det är mycket, han är låg. Ett HP här. Knock en. I området här bakom. Den knockade oss. Ultas. Han är uppe, sista är uppe. Fan, är hon jag knockar? Reloading. Took out a hostile. Nice. En body armor här. Jag pushar. Eller vi pushar upp här. Det var en till här uppe här. Target spotted. Utav den. Jag pushar upp här. Contact with hostile. Jag tror jag går och lootar hans med Dada. Ja, snart där strike igen. Jag ser folk. Jag är inne. De är jättemånga här. Ett HP bakom väggen här. Det där climbing systemet. En knockad, den andra är jättelåg. En knockad där, jag pushar. Kommer skanna för han är där inne och healar. Lite som fan är inne. Ja, en låg, jag skannar. En kommer utanför. Utanför vid mig. Knockad, de dog. Bra. Det är mer folk längre bak i huset. Ja. Akta, Nates kommer. Ser de dig? Nej. En i huset jag står på. Ja, jag hör mig. Ja, det är Måns jag hör. Knock en. Han dog direkt väl? Han dog direkt. One more squad left. Rings nearby. 6-6 sniper grej. Helmet here. Level 3. Helm, en hjälm här. Mm. Jag har markat den. Okej, det är en skott kvar bara. Eller, LOL, hur fan är det? Jag har legendary shotgun, OP. Hade någon sån här OP-grej? Ja, jag här på bottenvåningen. De har ziplinat upp hit, några. Ja, men jag tror det var de första. Ja, du lämnar... Ah, fuck, jag skiter i den. Ja, den ligger alldeles. Ja, men jag tänker, jag skiter i den. Jag vill ha position istället. Så snabbt det går. Så det är lugnt. Oh, jävlar vad du håller på att drulla där. Jag får skita på mig. Okej, vart är bögarna? De sitter lätt. Var är de här kanske? Open supply bin over there. Håll koll där. 138 meter. Osäker ifall jag såg. Jag ser inget. Men vi håller den här kanten i alla fall. We have the benefits. We are inside the ring. Care package. Yippa. Care package touching down. Kom igen! Sätt upp! Nja! Kom igen!
Kom igen! Ja, kom igen! Det funkar fan. Okej, är det någon bakom? En care package där, eller? Vad fan är det där? Jag tror det är en care package här. Hostile spotted. Eller vad är det där för något? Varför ligger den... Vad är det för... Det är någon jävla... Nej, men det är en care package som ska... Den landar typ nu. Men då är den ju där. Det är en marking. Där nere har vi en care package, den ser oöppnad ut. Var beredd, men håll den där då. Håll den där, de är ju där. Jo, men det, jag ser en till care package, ja, som är oöppnad. Det här är en... Jaha, nej, jaha, jag trodde det var en sån här... Okej, okay, men då fattar jag. Jag ser dem. Där, de är här, de är här. De pushar mot care packagen. Yes, då håller vi den. Pushar bakåt eller? Han står där. Jag tänker skjuta honom. Han ska loot. Ja, jag med. Han smokar. Han kan få fått sniper, vi borde få close istället. Ja, är han close nu? Där hade vi någon också som pikade. Ja, alla tre på samma ställe. Jag kommer där. Väldigt. Chris, där. kan du smoke pusha så kommer jag komma med min ulti. Det är nära Kristar. Nu. Fuck, han dör inte, han är 1 HP, lovar. En är på mig. En är till vänster där nere. Det är en knockad till. Där är sista. Okej, kan du rätta? Den är här, han är här, han är här, han är här. Han pushar upp här, vänster. Åh, så är det sant. Han är här, han är uppe här. Bakom felen där. Jag ligger safe i alla fall. Han där. Se till att han kommer till sig. Han är där uppe, han är aslit, han är one shot. Han är på mig. Han går till vänster, här. Bra. Jag fick 15 kills. Han är... Full auto! Full auto på den här jävla SMG'n var fan rätt nice. Jag körde hemlock först och körde singleplayer. Jag gillade dock inte den här gubben så jävla mycket. Ah, okej, okay, rifle shielden var nice att snipa med, men... Kills, det var inget.